När ska vi hoppa ur då? Nej, vänta, han kommer hitåt. Nej, han kommer hitåt. När han springer nära oss så bara hoppar vi ut och jagar han. Eller vi talar först, vi talar först. Nej, ja, nej. Nej. Då vet han att vi då kommer han bli där. Ska vi köra? Nu. Ja. Alla kan bara. Har träffat. Har fortsätt, fortsätt, fortsätt. Han hade knockat! Och då får du resa, resa först, resa först! Han fick tre av oss! Resa först! Vi tar en av dem och sen hör honom. Man får låta healing nu va? Ja, healing och melee-web.